Well, that's okay. Then I can pick them up and put them in a bucket and take them up on the rocks, you know, Nej. De måste dödas. Man måste ta livet av dem. Man kan... Kill them? Ja. Det går inte att bara bära bort dem, för då förökar... Well, I can take them far away, away in the other side. Då förökar de sig där och sen kommer de i alla fall. Tider har dock stora ansträngningar från statens och från enskilda sida gjorts för att avhjälpa massornas okunnighet. Förbud har utfärdats mot minderårigas användande i fabriker. Skoltvång har införts. En mängd söndagsskolor har upprättats. Och så vidare.